Ett avsnitt till, sen hoppar vi rakt in i lördagsfilmerna. Scorpion King 2, Size of a Terrier. Sandra vid Nyköping skriver: vill bara säga tack för att du håller tvn i liv. Utan dig blir allt tråkigt. Keep it real bro, keep it real. Ja, tack för det. Fast själv tycker jag ju faktiskt att hålla allt snudd på overkligt är mycket roligare. Programmet presenterades av Livit.se, a memory for life. I came to thinking that the best use of my time would be with you. That'll make me happy. C3, glassmaskin gelato, gör efterrätten till en hemlagad fest. Av skaparna till Ice Age och Rio. Jag tänker utplåna skogen. För att rädda deras värld krävs det episka hjältar. MK. För det här med att flyga på fåglar, det är nytt för mig. Ronin. Älskar det där du gör med hakan. Ja, det där. Nån. Vadå, den duger om man kan flyga. Mubbo Grubb. Fruktfluga, va? Det är då? Och så kort livscykel. Det är toppen. När jag blir stor. Så kommer jag önska jag har gjort med hela mitt liv, Agerman. Epic. Biopremiär 24 maj.